Björn, berätta, vad är det vi gör här idag? Vi har en ledaruppstart för säsongen 2018. Vi försöker gå igenom våra rutiner och våra processer, våra regler och liksom schematiskt på något sätt. Titta på allting som ska göras under året. Hur vi ska förhålla oss till varann, hur vi ska förhålla oss till de arbetsuppgifter vi har. Och väldigt krasst också går igenom i stort sett varenda arbetsuppgift som går att dokumentera. Det är det som är meningen. Vi ska få en stor förståelse för varann, en tydlig bild av vad vi kan förvänta oss av varann, vem som ansvarar för vad och vart man går när man har olika ärenden helt enkelt. Varför? För att skapa en hög verkningsgrad direkt i verksamheten, att folk inte ska famla när vi startar utan att vi rivstartar. Och det kan man väl säga på något sätt att vi gör här idag. Jag har under november och december månad arbetat med dels att få organisationen på plats, få ledarstrukturen på plats och sen blir det ju då en mängd arbetsuppgifter som ska samordnas i det där, och sista steget i den där samordningen, det sker ju här idag när man presenterar arbetsuppgifterna för alla. Så att säga. Vilka är här? Samtliga ledare förutom våran assisterande läkare och våran materialförvaltare. Vad tror du är det som du kommer ut av detta? Jag tror att vi får en bra samsyn hur vi kan vad vi kan förvänta oss av varann och vad vi sätter ut riktningen mot helt enkelt. Hur avslutas dagen? Det är väldigt mycket för hjärnan här. Det är väldigt mycket teori. Det är ganska tunga sittningar blir det med väldigt mycket information, mycket läsa, mycket monolog. Och sen så ska vi försöka röra på oss lite grann och spela lite golf uppe i golftältet här på Ulna. Vem vinner det? Oj, vem vinner det? På förhand så borde väl Åke Bulten Andersson ha lägst handicap, tror jag. Nu har han dessutom byggt höftkula, så att allt annat än en jordskredseger för Bulten vore inte bra för honom.